Vackert väder med stekande sol, massor av bad och möjlighet till en spontan fiskpedikyr. Kanske inte det vi främst förknippar med svenska fjällen. Men när sommaren är som varmast och barnen är med på vandringen är inget som det brukar vara. Välkommen till Scandinavian Wilderness och Fulefjällets nationalpark. Då har vi påbörjat våran familjevandring i Fulefjället. Det börjar bli lite av en årlig tradition. Så vi ska gå här nu en 7-8 kilometer och vi siktar mot Tangsjöstugorna. I Fulefjället finns alltid något nytt att upptäcka och vi hoppas på ett litet äventyr, både för stora och små. Barnen har längtat efter den här turen och vädret kunde knappast vara bättre, även om det senare visar sig bli i varmaste laget. Förutsättningarna är alltså goda och vår vandring startar vid Brottbäcksstugan, en perfekt utgångspunkt i nationalparken. Härifrån dröjer det inte länge förrän vi möts av de första vackra vyerna. Tjusigt! Det blir många småpauser och det är perfekt vid det här vindskyddet. Så i någon mening är första etappen avklarad. Nu ska vi börja arbeta oss upp mot fjället. Alltså det är ju riktig värmebölja. Och det är ingen vind överhuvudtaget. Det kan vara lite stressigt innan avfärd med den planering, handling och packning som behöver ordnas. Men nu, när man väl har kommit igång, börjar lugnet infinna sig och man kan börja njuta av vandringen. Pappa, hade du låst bilen? Vi vid trädgränsen. Grabbarna håller ett riktigt bra tempo alltså. Det är knappt att man orkar hänga på. Nu är stigningen avklarad. Så nu kan man glida fram med riktigt rask takt. Ska testa om det går att ta sig ett dopp i sjön här. Bra jobbat! Det var inte ens kallt. Det var inte den bästa badsjön, men grabbarna fick sig ett dopp i alla fall. Får se om det kommer bättre sjöar framöver. Ja, 5 stycken. 5 stycken och då? Människor? Tror du? Ja, det är så. Jag tror det. Eller. Kan du gå in? Du doppar dig i håret. Jag har gjort det. Det var ju här man skulle ha badat istället. Här var det ju hur nice som helst.
Är det mat? Är det mat? Pappa, är det kött? Men alltså, pappa, det är på mig. Pappa. Ingen vill göra det för mig. Vilket fantastiskt ställe alltså. Och gratis fiskpedikyr. Nötter, riskakor. Ja, jag tar en riskaka. Ja. Känner du dig mätt med den? Jag vill gå. Ja. Jag med. Då har man fyllt på med lite energi, så det är dags att ge sig på de sista 4 kilometrarna. Vi träffade en i stugan här som hade fått början till värmeslag och var helt utslagen. Men det verkade som att de kom ut nu och skulle vandra vidare. Sänder en diamantbit. Värmen pressade på och blev allt mer påtaglig. Jag hade redan träffat en person som var utslagen på grund av värmen, och när ett av barnen började klaga på huvudvärk och trötthet började man känna oron smyga sig på. Avsaknaden av skugga gör sig påmind, och det finns egentligen inga andra alternativ än att fortsätta framåt. Men hur lång tid har man på sig innan det blir värre? Och vad gör man om det plötsligt skulle ta stopp? Att benen helt enkelt inte bär längre. Då skulle man snabbt hamna i ett väldigt utsatt läge. Vi försökte svalka oss och dricka så gott det gick och vandrade vidare, men allt mer under tystnad. Vi hade i alla fall vetskapen att det inte var långt kvar, och vi blev alla lättade när vi väl såg stugan. Ja, där! Stugan! Ja! Mamma, det var jag som såg stugan. Mm. Det finns några... Här kanske vi kan ta. Där finns det sängar. Här var en sån här. Det känns att den är bäst. Eller här inne. Här känns det. Här är det gardiner. Ska vi inte ta här? Får jag se? Här. Nice. Nu är vi framme vid stugan och det känns otroligt skönt. Det var lite i varmaste laget ett tag där. Men nu kan vi bara ta det lugnt i stugan. Alla har varit verkligen helt slut, förutom lillgrabben. Han har bra energi. Mamma, Ja. har du wifi? Nej. Ska se om det är dags för mig också att ta ett dopp nu.
För första gången på hela dagen känns det som så har solen gått i moln dock. Men den kommer nog snart fram igen. Oj, hur går det? Ja. Redo på mig eller? Snyggt, Ville. Så du bara glida med sen. Är det läskigt? Supertrevligt badställe. Men lite mer mygg än vad man hade önskat. Men annars var det ju verkligen både platsen och temperaturen i vattnet toppen. Tandsjöstugan är en drop-in-stuga som är öppen för allmänheten. Så man måste räkna med att dela den med andra besökare. Men det kändes skönt att vi hade stugan för oss själva när grabbarna började gå loss och lever på vilt. Och om pulsen inte redan var hög nog av stolligheterna i stugan så steg den rejält när jag kikar ut genom fönstret och plötsligt ser vad jag tror är en järv. Besvikelsen blir tyvärr dubbel när det visar sig vara en hund samt att den springer runt okopplad utan någon ägare i sikte. Till där går det mat. Middag, kortspel och kvällsmys avrundar vår första dag i Fulefjället. Alla är trötta och det blir ingen större protest när det är dags att krypa ner i sovsäckarna. Kvällssagan blir från en av informationsfoldrarna som jag hittade i stugan. Denna kväll handlar det om Sveriges nationalparker. Ädellövskog. Bok, ask, ek och alm bildar ädellövskogar. Nummer 5. Våtmark. Omkring en femtedel av Sveriges landyta täcks av våtmarker som myrar, mossar och kärr. De är viktiga för många fåglar, exempelvis storspoven, vars visslingar får sommarkvällarna att vibrera. Då är det redan dags för första morgondoppet. Då är det dags för en liten dagstur på väg mot altarringen. Jag vet inte, jag hoppade jättesnabbt. Altarringen ligger ungefär 2 kilometer från Tandsjöstugan, vilket gör till en lagom dagstur för barnen på totalt 4 kilometer fram och tillbaka. Vi måste ha missat någon stig i början, för den första biten var lite krånglig med blöta partier. Men andra regler gäller när man vandrar med barn, och de krångliga partierna blir ofta de mest spännande. De förvandlas snabbt till små äventyr. Efter ett tag hittade vi rätt väg igen, och vandringen blev lättare, men enligt barnen även lite tråkigare.
Pappa, Ja. vad heter det här ett dags Fulefjället? Alltså ett Fulu. Fulu. Men vad betyder fjäll? Ska jag hjälpa dig upp? Då var man framme. Vad altarringen egentligen haft för roll är än idag höllt i ett visst mysterium. Pappa, vad är det här? Under en lång tid var den vanligaste uppfattningen att den hade ett religiöst ursprung. Men med tiden har den tolkningen fått ge vika för en helt annan idé. Den teori som idag verkar vara mest accepterad är att altarringen i själva verket var en fälla för att fånga falkar. Falkjakt var populärt bland kungligheter och annat fint folk, och falkarna kunde generera stora summor pengar. Två väldigt olika teorier, och om du som tittare känner till mer om detta får du gärna dela med dig i kommentarerna. Då så, då har man gjort altarringen. Så går vi en aningen alternativ väg tillbaks. Men verkligen ingen större omväg. De vill gå där det är som mest stenar. Då blir det roligt. Man fick inte nudda marken, fast nu vet du det. Nu vet jag visste inte om det faktiskt. Sen när vi ramlade då blir man ju liten. Ja. Ser lite ut som att det är ett åskmoln i bildande bakom oss. Får se om det blir något av det. Okej, ja, det är ju inte djupt. Jag slår ju i stenarna liksom. Jag? Det är som att man är på rena solsemestern. Mycket bad blir det. Det är jättecoolt hur alla stenar och mitt kom hit. Ja. Det är den vägen jag går här. Ja. Tillbaka. Så man kan titta på dina. Då är vi framme vid stugan igen. Och våran lilla dagstur till altarringen är över. Nej, det måste vara 9 först. Oj.
så akta. Alltså, jag gör det. Du. Sluta. Det är inte modigt. Då börjar även den här dagen gå mot sitt slut. Och det har återigen varit en helt fantastisk dag. Och superfin kväll. Men imorgon då är det dags att vandra tillbaks mot Brottbäcksstugan. Då lämnar vi Tandsjöstugan bakom oss och vandrar tillbaks mot Brottbäcksstugan. Vandringen tillbaka är tämligen odramatisk. Det är samma väg som vi gick in för 3 dagar sedan, men den upplevs ändå annorlunda. Vädret är fortfarande fint, men betydligt svalare än när vi vandrade hit. Ryggsäckarna är lättare och det går mer nerför än uppför, så stegen är lättare och snabbare. När man vandrar med barn känns det extra viktigt att turen blir en bra upplevelse, så att de inte blir avskräckta från framtida äventyr. Hur långt barn orkar gå är förstås väldigt individuellt, men jag brukar följa tumregeln 1 kilometer vandring per år fyllda. Och det har fungerat ganska bra hittills. Blir det längre finns det risk att det börjar kännas jobbigt, och det kan växla väldigt snabbt från att det är roligt och allt går bra till att de inte vill vara med längre. Då är vi snart framme vid fiskpedikyren. Får se om det är öppet idag. Aj! Titta! Han är nästan framför mig. Ja, fiskspat var öppet idag också. Mycket uppskattat. Sista biten går nu stadigt nedför och med snabba steg. Fulefjället är en nationalpark som jag alltid tycker levererar, och det passar perfekt när man vandrar med barnen. Nationalparken är lättillgänglig och väl utbyggd, men det står inte i kontrast till upplevelserna den erbjuder. Jag kommer att tänka på hur man själv minns saker från när man var liten. Man minns inte alltid hela sektioner, utan snarare vissa fragment. Ögonblick som fastnar och som man sedan bär med sig livet ut. Jag hoppas att några sådana minnen kommer att följa med barnen från den här turen. Jag tror att det är så.
Och då var man framme vid Brottbäcksstugan. Turen är över. 7 kilometer från Tandsjöstugan. Barnen är lite småmöra nu, men det har gått bra. Så tack så mycket för att ni tittade. Jag hoppas att vi ses i en framtida video. Hej då! Hej då! Hej då!